Och i antalen såg vi på rågen idag att nog utvecklas det bättre med goda gifter som ger sån smak av ett liv där vi lever och känner så fint. Att i farmoden finns en vän idag och hon förstod att dessa kvinnor föraktade män som tyckte om att vara normal. Då kan hon veta någonting mer, men nu låter hon bli att vara i fred. Hon håller sig till ordningen hon försvarade sig själv med ett tag, men förstod att även hon hade också gifter i kroppen att vara mera medveten om en annan dag. En gammal tid var hon rustad för strid, men sen hände någonting i hennes liv. När tabletter och piller började bli för fint i hennes liv. Och efter det rustade man ned. Och sen lät man tanken i hennes liv vandra och vara i frid. För nu låter vi henne gå vidare till en vän och känna att i himlen skall hon aldrig skämmas för män hon aldrig vågade säga nej till heller. Och då vet vi någonting mer idag. Att nu rustar vi för freden och låter striden vara klar. Piller blir aldrig bra. Människor får skämmas och känna sig så glad en annan dag. När de slipper piller och vågar vara med, vistas i naturen och plötsligt känna att de håller sig i fred. Inte för att de tävlar mot klockan må du tro, utan mer för att de känner när Gud jävlar. Jag är lockad av Moder Jord. Och om fadern i tanken får veta så värt, så får väl modern i jorden leva och låta alla vara med. För nu har vi en fader i sinnet idag, och sen giver han sina vänner ett aktsammare tal tillbaks. Det är då vi älskar livet och i naturen. Återuppstår vi igen och igen, liv efter liv. Men det är också naturen som är den fader och den moder som skapade våra liv. Men inte så att vi skäms när vi njuter och tycker livet känns fint igen.